Ja, vi har det ganska bra här i solen idag. Det trivs fantastiskt. Jag har inte haft så mycket sol, så nu är de extra nöjda. Här uppe har vi Dr. Martin. Och Cheval är med där också. Allt bra med Martin. Han tränade ganska mycket här igår. Så det är bra med en. Nu ska vi se om vi hittar de här två filurerna. Raja till vänster och Kategorika till höger. Allt bra med dem också. De har hostat lite grann, men de har slutat med det i alla fall nu. Först var det katten och sen blev det Raja som hostade. Men de är igång bägge två. Raja har ju tränat länge nu, men Kategorika har ju börjat för 2 veckor sedan ungefär att träna. Men här har vi två som har lite semester än. Global Willy och Global Skipper. Men tisdagen ska de börja träna. Här de har varit ju behandlade och fått lite ledigt helt enkelt. Nu ska vi se vart de andra är här då. Där har vi en luring. Det är Gandalf där, va? Ja, det är det. Hänger en plast för då. Gandalf känns kanon. Jättenöjd med en. Han har ju fått vilat och sen kollar vi upp den här och det var ju inga problem med honom. Här kommer det igen också. Det är O'boy där. Han blev behandlad här för ett par veckor sedan. Vi ska kolla upp den här på till veckan här i mitten. Onsdag tänker jag det blir. Så att det är bra med en, så får han börja träna lite också. Vi kör ju en del långpass med dem. Med lite lägre puls på dem då. Sen kör vi tryckvagnsintervaller. I backra. Korta. 20 sekunder. Ja, 25 då, säger. Gör vi. Så att, ja.